a look what happened. De här sekunderna från Trumps kampanjmöte i Pennsylvania fick hela världen att dra efter andan i natt svensk tid. Ex-presidenten blev skjuten. 8 skott ska ha avlossats mot honom enligt rapporter i amerikanska medier. Och självklart är det väldigt många som har reagerat på den här händelsen. Tove, vad säger folk om det här som har hänt? Ja, det är förstås folk från hela världen som har hört av sig. Bland annat så har Obama gått ut, ex-presidenter, och fördömt den här händelsen. Biden var också snabb med att hålla ett tal till nationen för att fördöma den här händelsen tillsammans med flera världsledare förstås här i Europa. Vi ska direkt gå över till Emily Svensson, Aftonbladets reporter, som vanligtvis är på plats i USA. Men just denna morgon är du på plats i Sverige, Emily. När du först såg de här bilderna från kampanjmötet, vad tänkte du? Nej, men bara att det här politiska läget i USA verkligen har nått kokpunkten. Vi har ju sett bara under våren hur det varit en helt ny kulmen med rättegångar, en dom mot Donald Trump och sen en härdsmälta från Joe Biden i direkt sänd tv och nu ett attentatsförsök mot Donald Trump. Så det ikoniska bilder som vi ser här på Donald Trump när han med blodigt ansikte reser sig igen och höjer näven i luften, och något som kommer definiera hela valkampanjen, tror jag. Du var inne på det med direktsänd tv. Även det här mordförsöket blev ju också direktsänt. Är det här sekunderna som avgjorde det amerikanska valet, tror du, Emily? Jag tror det, för att Donald Trump har ju länge spelat på den här bilden som underdog, ett slags politiskt martyrskap som har hjälpt honom väldigt mycket. Det var ju också sett under den här brotträttegången som jag var på plats på i New York, där han spelar mycket på hur han slåss mot en slags elit, mot en politisk elit, mot media, och det är någonting som många av hans väljare verkligen lockas av, att han står upp mot alla odds och slåss för dem och offrar sin personliga bekvämlighet. Vad har han själv sagt om det här som hände, Emily? Ja, Donald Trump själv, han sa ju omedelbart fight, fight, fight från scenen, och även det visar ju på hans sinnesnärvaro i den här stunden och hur han fungerar som politiker, att han har verkligen den här showman-rollen och kan spela mycket på det. Sen i efterhand så har han redan börjat skicka ut kampanjmail där det bland annat skriver att jag är en överlevare, och han har också på sociala medier skrivit att han hörde skotten susa förbi örat och han kände hur de slog hål på huden också. Du är inne på Trumps agerande på scen vid den här händelsen. Jag reagerade på att han ropade efter sina skor precis efter att de här skotten hade avlossats. Lyssna noga nu så får ni höra ex-presidentens ord. Ja, Emily, han säger här, låt mig få ta mina skor av scenen. Vad säger hans agerande på scen om Trump som politiker? Så jag tycker det, han hukar ju sig snabbt bakom podiet och verkar skakad. Secret Service-agenterna svärmar kring honom. Men kort efter det så reser han sig upp, och den här sinnesnärvaron som jag pratar om, att han liksom med blodigt ansikte sticker näven mot himlen och ropar fight, det är något som definierar honom väldigt mycket som politiker, att vara så närvarande i den stunden att han agerar på det sättet. Så jag tror att det också kommer bli färga bilden av honom i den här valkampanjen väldigt mycket, att han reser sig mot alla odds. Vi ska säga det också, att minst en åskådare har också dött
i samband med den här händelsen. Det är också två som vårdas på sjukhus. Och det var ju väldigt många på plats i Pennsylvania vid det här kampanjmötet. Bland annat så blev Greg Smith vittne till händelsen. Han berättar så här. We noticed a guy crawling, bear crawling up the roof of the building beside us, 50 feet away from us. So we're standing there, you know, we're pointing at the guy crawling up the roof. And he had a gun, right? He had a rifle. A rifle. We could clearly see him with a rifle, absolutely. We're pointing at him. The police are down there running around on the ground. We're like, hey, man, there's guy on the roof with a rifle. And the police were like, huh, what? You know, like they didn't know what was going on. You know, we're like, hey, right here on the roof, we can see him from right here. We see him, you know, he's crawling. And next thing you know, I'm thinking to myself, why is Trump still speaking? Why have they not pulled him off the stage? I'm standing there pointing at him for, you know, 2-3 minutes. Secret Service is looking at us from the top of the barn. I'm pointing at that roof, just standing there like this. And next thing you know, 5 shots ring out. Ja, Emily, du har ju varit på flera sådana här kampanjmöten och trots att det är väldigt hög säkerhet så sker det ju ändå helt öppet. Är det så oväntat att något sånt här kan hända? Det är ett otroligt säkerhetspådrag. Man kan verkligen se Secret Service-agenter svärma på de här mötena. Och det är också en säkerhetsgenomgång ofta innan man går igenom in på rallyt. Samtidigt så har det ändå slagit mig hur öppet det är. Det sker ju ofta på flyghangarer ute på landsbygden, så det är ändå ovanligt att någon kan klättra upp på en byggnad på det här sättet. Men ändå så har det slagit med att det finns en öppenhet när Donald Trump går ut på scenen på det här sättet och är sårbar för potentiella attacker, eftersom det är såna enorma stora kampanjmöten som han brukar ordna. Hur har reaktionerna sett ut mot just polisen efter den här händelsen? Ja, det finns redan en slags kritik i amerikansk media. Hur kan det här hända? USA har ju ändå en historia av såna här attentat mot presidenter. Vi har John F. Kennedy 1963, sen Ronald Reagan på 80-talet. Så det finns en historia av det här och man trodde kanske att man hade lämnat det bakom sig, men uppenbarligen inte. Och det kommer finnas en debatt framöver hur man ska hantera sånt här och hur politiker kan vara ute i det öppna och nära sina väljare. Det är nog absolut en diskussion som kommer att fortsätta och en diskussion som vi kommer följa. Tusen tack säger vi till dig så länge, Emily Svensson, Aftonbladets USA-korrespondent. Tove, vi ska alldeles strax gå vidare och prata med Frida Stranne som är USA-expert och statsvetare. Men jag tänker att först kanske vi ska prata om den här skytten. Han blev ju skjuten till döds, men vad vet vi om honom? Ja, men det vi vet än så länge är ju att han tagit sig upp på ett tak där han då avlossat vad man tror är 8 skott. Där framförallt då en person dog, 2 skadades och sen Donald Trump då som träffades i örat. Man vet också att han har registrerat sig som republikansk väljare, vilket många har tyckt varit anmärkningsvärt. Och han är ju då 20 år gammal, Thomas Matthew Crooks, och FBI har bekräftat att det här då är skytten vid den här händelsen och att han också har skjutits till döds. Vi går vidare, vi ska prata med Frida Stranne. Du är docent i freds- och utvecklingsforskning med fokus på USA. Frida, när du vaknade eller när du såg de här bilderna i natt, vad var din första känsla? Ja, tyvärr så var jag inte förvånad, utan detta är faktiskt någonting som vi har väntat på. Kanske inte exakt just detta scenariot, men ändå utifrån hur polariseringen i USA har sett ut under, och förvärrats, fördjupats på så många sätt under de senaste decenniet eller 2. Så tyvärr, även om det då är en omskakande och väldigt dramatisk händelse, så blev jag tyvärr inte förvånad. Vi var inne på det med den här skytten då, Matthew Crooks. Han ska ju då ha varit registrerad republikan. Vad säger det om det politiska läget i USA att det verkar vara en republikan som har avlossat de här skotten?
Jag tycker att man måste vara väldigt försiktig med alla såna här eller analyser i så här tidigt skede kring skytten. Det måste göras en ganska noga research kring honom, vem han är. Att man är registrerad republikan behöver ju inte innebära att man har ett långt liksom förflutet med republikanerna eller säga så mycket om det här just nu. Man skulle kunna tänka sig att det skulle bidra till att de värsta konspirationerna inte tar fart nu med en gång, men tyvärr tror jag inte det heller, därför att det är så mycket som florerar i sociala medier med en gång och så mycket olika saker som folk spinner vidare på, idéer som man har kring detta. Så att, ja, det gör det också ännu viktigare, ska jag säga, att man inväntar polisens utredningar och analyser av vad det här egentligen är för person. Varför tror du att de här skotten avlossades just på ett kampanjmöte som Donald Trump höll i? Har du några tankar om det? Nej, inte samma sak där. Alltså det här med det politiska våldet i USA är ju någonting som många av oss som forskar om USA har följt utvecklingen under många år är rädda för och har varit rädda för ska hända. Både riktat emot Donald Trump och också mot Biden nu, som är de två kandidaterna som står inför presidentvalet här i november. Det som är nu, det är ju att det här föder eller skapar en diskussion direkt med eller i USA nu, hur det politiska språkbruket har sett ut, just det här att man ofta porträtterar sin motståndare som en fara för USAs framtid. Det finns väldigt stark rädsla bland många i USA om vad som ska innebära om den ena eller andra kandidaten väljs, att det liksom hotar hela USAs framtid och så vidare. Och hela den typen av språkbruk föder ju också möjligheter för den här typen av händelse att ske, att någon tar liksom, saken i egna händer i en idé om att det står så mycket på spel och att det är ett existentiellt hot för USA om den ena eller andra kandidaten vinner. Så att det här hade säkert kunnat ske också gentemot Biden. Det här, att det sker här och just nu, det får vi också då invänta mer uppgift om vad det beror på. Du är inne på det, Frida, att det har ju varit ett väldigt, väldigt högt tonläge, och det brukar det ju vara vanligtvis i amerikansk politik, men just den här kampanjen kanske har varit extra högt. Vad tror du att den här händelsen gör med utgången i valet i november? Det är också väldigt svårt att säga. Vi måste ju invänta. Det finns ju någonting cyniskt i detta, skulle ju kunna peka på att Trump kan gynnas av detta. Vi ser ju bilderna på honom, vi ser hur han agerade i det här läget, vilket ju på olika sätt, som ni var inne på innan, visar liksom en handlingskraftighet och en styrka som då lätt kan användas mot det som nu då har framstått som en väldigt svag motkandidat i Biden. Vi måste också invänta hur Trump själv kommer att agera nu de närmaste dagarna. Vi hör ju många önska att man ska spela ner det politiska språkbruket och se till så att man använder den här händelsen nu till att se till att man vänder liksom skutan och minskar spänningarna med ett mildare tonfall och annat. Men det är ju, skulle ju inte förvåna någon om Donald Trump istället använder detta som en del i sin berättelse av hur han motarbetas, hur eliten vill komma åt honom, och att det då får spinna vidare istället. Så att de här närmaste dagarna eller veckan kommer ju också bli avgörande för det, och vad som kommer hända framåt och hur den kommande kampanjen kommer att utspela sig och vad det kommer få för effekter. Jag tror däremot att det kommer att mobilisera många väljare, eftersom detta ju är ett direkt hot emot den amerikanska demokratin. Och det kommer absolut att mobilisera fler Trump-väljare, men det är ju inte heller osannolikt att det kommer också att mobilisera fler väljare för demokraterna. Om man tittar på polariseringen i USA, hur skulle du beskriva den, alltså med konkreta exempel för att få folk att förstå hur läget är där? Ja, vi har ju pratat om detta länge, och jag tror att det är viktigt att veta att USA har, precis som du också nämnde, alltid varit polariserat och haft ett högt tonläge i de politiska debatterna.
Det är ju någonting som karaktäriserar det amerikanska systemet, att det finns en hög tillåtelse, alltså man har högt i tak, man har en frihet att tala och liksom uttrycka åsikter, och det har varit från i vissa tidsperioder väldigt infekterat. Alltså vi kan gå tillbaka i tiden och nämna till exempel Vietnamkriget, och vi hade medborgarrättsrörelsen där det var väldigt starka spänningar i det amerikanska samhället. Men många jag har talat med genom året som var med då och som fortfarande finns runt politiken menar ju att det var ändå någonting där man skilde på sakfrågor och person, och där man kunde ha olika uppfattningar kring till exempel Vietnamkriget, men där man sen delade andra idéer om vad som var viktigt för den politiska utvecklingen i USA. Idag och de senaste 10-15 åren har vi istället sett att människor är helt separerade. Och att man inte längre pratar med varandra och att man ser varandra som ett existentiellt hot. Att det är någonting som genomsyrar hela samhällskroppen i USA och verkligen splittrar familjer, vänskapskretsar och så vidare. Och det här är en farlig utveckling, därför att det här kommer då in de här parametrarna om att när man börjar uppfatta den andra sidan, alltså motståndarna, de som tänker på ett annat sätt som existentiella hot, då ger det också upphov till rörelse, till allt från enskilda individer som agerar på det här sättet till grupperingar och sammankomster som kan mobilisera och också till slut använda våld. Så att det här är också en väldigt farlig situation som USA befinner sig i, och där vi har sett olika våldsamheter vid olika tillfällen som blir såna här triggers också, som riskerar att eskalera till någonting annat och mycket värre. Så det är en väldigt, väldigt farlig situation som man befinner sig i och som många har sett på med oro under lång tid. Men det kanske är svårt för dig att svara på, Frida, men vad är anledningen till den här polariseringen? För du nämner det, att det till och med splittrar familjer och att det verkar vara en snöbollseffekt, att det bara blir större och större. Men vad är grundproblemet, så att säga? Alltså det pågår ju väldigt mycket forskning kring detta, och vi ska ju också säga det att forskningen har ju mer och mer pekat på att det finns många faktorer i USA nu som pekar åt fel håll, alltså många utvecklingstendenser som pekar åt fel håll vad det gäller just den här splittringen, att det inte finns mycket som pekar på att man ska hitta sätt att föra samman, utan att där de här djupa klyftorna snarare ökar. Men förklaringarna är givetvis också väldigt många. Det är svårt att peka ut enskildheter, men det har varit mer och mer särintressen som har styrt politiken i Washington. Pengarnas ökade inflytande, också kanske hur man har missat under en längre tid att fånga upp missnöjet, politiskt missnöje, både bland liksom den, nu pratar man inte arbetarklass på det sättet i USA, men med människor som har levt i baksidan av globaliseringen till exempel, och som har ökat det politiska missnöjet. Tilltron till Washington är väldigt svagt som en konsekvens av många olika faktorer. Och sen har vi då givetvis sociala medier som vi inte kan bortse ifrån i det här läget, därför att man har inte någon större kontroll på sociala medier. Det lever många parallella historier som mobiliserar känslor, framförallt bygger på känslor, och som ökar på det här avståndet mellan människor som inte längre talar med varandra utan lever i stuprörsliknande informationsflöden där, som föder och spär på de här motsättningarna snarare än hitta bryggor för ett mer lugnt politiskt samtal. Så att det är jättemånga faktorer. Jag skulle kunna hålla på länge. Ja, men vi säger tusen tack till dig, Frida Stranne, som är docent i freds- och utvecklingsforskning med fokus på USA. Det var alltså i natt 12:12 svensk tid som de här bilderna sändes live från Trumps kampanjmöte i Pennsylvania. Tove, om vi ska gå igenom
händelseförloppet. Vad var det som hände i Pennsylvania? Ja, men det var ju under det här som vi ser på bilderna, mötet, så hörde man ju helt plötsligt skott då. Donald Trump, han hukade sig, och bara kort därefter så sköts ju också den här skytten ihjäl på ett tak av Secret Service. Sen därefter så kan man ju se att Trump, han ligger kvar ett bra tag på den här scenen innan han tas av. Då har ju också Secret Service där fått reda på att den här skytten har dödats tillsammans då med en person i publiken, där också två andra skadades. Just det, för man hör ju också hur Secret Service ropar ut när det här hotet då är avvärjt, som de uttrycker sig, alltså att skytten blev dödad. Vad vet vi om skytten? Han är 20 år gammal. Han har kunnat ta sig upp på ett tak här då, trots att flera vittnen faktiskt larmade polisen om att de såg en man med vapen ta sig upp på det här taket. Efter att han avlossade 8 skott så dödades han alltså av Secret Service. Och nu så har man också kunnat se att han är registrerad väljare för Republikanerna. Men man vet inte riktigt vad det här innebär än. Trump har ju också givetvis reagerat på detta i sociala medier. Så skriver han så här. Vi kan titta på vad ex-presidenten säger. Han säger att han under omständigheterna ändå mår bra, och han tackar också Secret Service för deras snabba insats. I övrigt, när det kommer till reaktioner, Tove, vad har det sagt? Om vi börjar med Biden, vi såg ju hans tweet här. Ja, han gick ju snabbt ut och höll ett tal till nationen där han fördömde den här händelsen. Han ska också då ha pratat med åtminstone sjukvårdspersonal till Trump och sagt att han under omständigheterna då nu mår bra. Det har också varit mycket reaktioner ute i världen. Vi har Keir Starmer som är premiärminister för England. Han var alltså först med att fördöma den här händelsen. Sen har vi förstås världsledare från hela världen, inklusive här i Sverige, där man tycker att det här är ett hot mot demokratin. Vi går vidare. Vi ska prata med Ronny Berggren som är expert på Trump och som har följt honom i många år. Ronny, att det här händer på ett kampanjmöte som Trump håller i Pennsylvania, hur förvånande är det? Alltså det är förvånande. Dels var det här ett Trump-fäste, väldigt många som stödde Trump, och dels så, jag menar, det är förvånande. Det är inte så vanligt att sånt här händer, så att det är klart det är förvånande. Ingen kunde förvänta sig det här riktigt. Jag fick själv en chock när jag vaknade upp och såg de här bilderna i morse. Vad var dina känslor och tankar? Ja, jag fick besked om det här i natt, så att jag klev upp. Jag har suttit hela natten och följt nyheterna, så att alltså, sånt här hände ju inte, som sagt, utan det var en chock. Och samtidigt så var det ju också, alltså, vi vet att hatet mot Trump är stort. Det har drevats på från många olika håll, och vi kanske kan komma in på det mer, men alltså, det var en chock såklart. Ja, men du är inne på det, bakgrunden och upprinnelsen till detta. Vad är din teori? Nej, men alltså Donald Trump har utmålat som Hitler, han har utmålat som den onde själv ungefär under ett årtionde nästan nu, av demokrater framförallt, av vänsterliberal media i USA, men också av kulturvärlden i USA. Vi hade en film som heter Civil War som kom nyligen, som gick på bio i Sverige också, där man i princip uppmanar till ett mord på Donald Trump, och det har varit andra liknande saker i kulturlivet. Så att jag menar, det har skapats en nidbild av Donald Trump, en falsk bild vill jag hävda, där Trumps utmålas som en fascist, som en diktator nästan. Och om man då är en extremist och känner att världen går åt skogen, någonting måste göras, då vill man ju gärna ta de här drastiska besluten kanske. Så att jag tror att det är en av faktorerna bakom det här. Men menar du att det då är media och den här, så som du beskriver, den nidbilden av Trump? Jag tänker, han är ju också en väldigt kontroversiell politiker. Tror du att det kan ha någonting med det här att göra? Nej, men alltså kontroversiella politiker finns det i USA, utan det är ju nidbilden, alltså att Trump är ond. Inte bara att han har åsikter som man inte delar. Jag menar, det finns många åsikter om vapen, aborter och liknande som vi inte delar i Sverige. Men bara för att man har en annan åsikt så är man ju inte ond. Och det är just den här bilden av att Trump är ond som har pumpats ut så mycket, som jag tror ändå är, den är farlig. Och jag menar, den är, oavsett vilken befoglig kritik man kan ha av Donald Trump, så är nidbilden allt för stor för att, jag menar, det blir farligt, som vi kan se igår. Trump själv, han har ju kommenterat detta och sagt att han ändå mår bra under omständigheterna. Han har tackat Secret Service för deras agerande och så vidare. Men du som ändå känner Donald Trump ganska väl utifrån att du har följt honom, vad tror du själv att han tänker nu?
Nej, men alltså Trump ger ju inte upp. Vi kunde se när han höjde näven och sa fight. Alltså, vem gör så i en sån där situation? Vem har orken? Vem har liksom disciplinen att göra så? Så jag menar, han tänker att han kommer att fightas. Och imorgon så inleds republikanernas partikonvent där man ska nominera Donald Trump då till officiell presidentkandidat. Och ingenting tyder på att Trump kommer att ställa in, utan tvärtom. Han kommer att gå dit, han kommer att visa sitt ärr på örat och på kinden och berätta att de har försökt med allt. De har försökt sätta dit mig med åtal, de har försökt utmåla mig som en spion till Ryssland, och nu har de, så kallat de då, också försökt skjuta mig, och det har inte lyckats. Här står jag och det är jag som står i vägen för det de försöker göra med er. Så att jag menar, det här kommer att stärka Trump, han kommer inte upp och hans rörelse kommer inte upp, utan det här kommer att bli ännu en grej som gör att det kommer att gå bättre för Trump, skulle jag säga. Jag måste bara fråga, Ronny, inför förra amerikanska valet så pratade du och jag ganska mycket, och då beskrev du dig själv som en Trump-anhängare. Är det en beskrivning som du fortfarande håller fast vid? Ja, så efter 6 januari det här så vill jag ju se en annan republikansk kandidat. Så jag hoppades på Ron DeSantis och Nikki Haley. Och Nikki Haley då inte minst för utrikespolitiken. Vi har hela det här kriget med Ukraina och NATO och allt det här. Där Trump har framförallt en rörelse som är farligt skeptisk, skulle jag säga. Men jag stödjer Trump igen nu. Han är partiets kandidat och jag anser ju att en republikan alltid är bättre än en demokrat. Så att jag stödjer Trump utan tvekan. Och det som hänt nu visar ju mycket mer att alltså, det är viktigt ändå att stå upp för en ledare. Trump visar ju tydliga ledaregenskaper genom att alltså ändå kunna resa sig bokstavligt talat ur en sån här situation. Så att jag stöder Trump utan tvekan. Och jag tror också att vi måste alltså börja nu analysera Trump lite mer sakligt bortom de här farliga nidbilderna, skulle jag säga. Men om jag tolkar dig rätt så är det nästan som att ditt stöd för Trump har ökat efter den här händelsen som vi såg i natt. Förstår jag dig rätt då? Ja, jag tror att jag representerar många republikaner. Alltså om man har följt Fox News i natt som jag har gjort, så ser man ju republikan efter republikan som säger att det här stärker våran övertygelse om att Trump är en ledarperson och att vi måste sluta upp bakom honom. Alltså ingen har sett något liknande. Vi har ju personer som har blivit skjutna i amerikansk historia förut. Den enda jag kan tänka mig för det är Theodore Roosevelt. Han var president och han sköts 1912, menar jag, för länge sedan. Och han höll ett tal, kulan stannade i liksom innanför bröstfickan, han hade något skydd någon form och han fortsatte tala. Så att det är väl det närmaste man kommer det Trump gjorde. Men Trump reser sig igen och säger att jag ska kämpa på. Jag menar, det är helt unikt. Så att ja, det här är absolut starkt mitt stöd för Trump, och det gäller nog många republikaner i USA också. Ja, för vi pratade tidigare med Emily Svensson som är Aftonbladets korrespondent i USA, och hon har beskrivit det här som sekunderna som avgjorde valet i november. Håller du med om det? Tror du att det här var det som avgjorde valet? Det får vi se när valet är över. Det är inte säkert att Trump är inne fortfarande, men i sådana fall så skulle man efterhand kunna beskriva det så. Men i amerikansk politik kan vad som helst hända, och det är flera månader kvar, så att jag vågar inte säga det än. Men alltså, i efterhand så kan alltså, de här bilderna är ju för evigare nu. Nu har vi sett Trump i den här positionen, hans blod som rinner, Secret Service som omringar honom. Så att om Trump vinner, så ja. Tusen tack, Ronny Berggren. Vi ska gå vidare och prata med Aftonbladets utrikespolitiska kommentator Wolfgang Hansson. Wolfgang, om man lyssnar på Ronny som beskriver sig själv som en Trump-anhängare, så är ju känslan att den här händelsen har gjort att han känner ännu mer för Trump och är mer säker på sitt engagemang för honom. Tror du att det är en bild som också speglar det som republikaner i USA tänker idag? Ja, jag tror att det finns mycket som tyder på att det här attentatet kommer att gynna Trump i valrörelsen. Åtminstone nu så här direkt efteråt. Han kommer att få en våg av sympati med sig från sina anhängare, men kanske också från många vanliga amerikaner som tycker att det är hemskt att en av kandidaterna i en presidentvalskampanj ska utsättas för ett mordförsök. Och han kommer också att kunna skylla det här i någon mån på demokraterna som då har utmålat honom som ett hot och gett den här bilden av Donald Trump som ett hot mot demokratin, och därför kanske då lockat de krafter som ville skada Trump inför valet. Apropå demokraterna så ska vi titta på vad USAs president Joe Biden sa efter den här händelsen i Pennsylvania. I have tried to get a hold of Donald. He's with his doctors. Apparently he's doing well. I plan on talking to them shortly, I hope, when I get back to the telephone. Look, there's no place in America for this kind of violence. It's sick. It's sick. It's one of the reasons why we have to unite this country. We cannot allow for this to be happening. We cannot be like this. We cannot condone this.
Som alltid när något sånt här händer så sprids ju direkt olika teorier om vad som ligger bakom. Vi ska alldeles strax tillbaka till Wolfgang Hansson, men först så tänker jag, Tove, att du ska få berätta vad sprids det för teorier nu? Ja, men sociala medier har ju gått varmt kan man säga efter den här händelsen, och också för att man inte helt har klartlagt vad det är som har hänt och vad det här motivet har varit till den här skjutningen, så sprids det ju mycket desinformation. En av de stora teorierna är att det var falskt alltihop och att det faktiskt var utfört av Trump-anhängare för att då få, som Wolfgang var inne på, sympati till honom. En annan är helt åt andra hållet, att det är Biden som har beordrat den här skjutningen då mot en politisk rival. Så att det beror ju förstås på vilka flöden man kollar på och vem som är anhängare vad. Men det finns teorier åt alla håll. Just det beror på vilken filterbubbla man lever i, så att precis säga. Wolfgang, just det här med att det sprids olika teorier om detta. Tror du att det riskerar att tonläget i amerikanska valkampanjen blir ännu högre nu? Det är det som är risken. För vi har ju redan ett oerhört polariserat läge i den amerikanska politiken med två sidor som mer eller mindre hatar varandra och som slänger invektiv över varandra. Och det är klart att den här typen av händelser kan ju utlösa en motreaktion från den andra sidan och kan väcka liv i copycat som försöker göra attentat mot andra politiker. Och det är många under lång tid nu som har sagt att USA rör sig i riktning mot ett inbördeskrig om man inte får stopp på det här politiska retoriken som är så våldsam från båda sidor. Och det här kan ju ytterligare underblåsa det. Det krävs ju, det som ska krävas nu, det är ju liksom att landet, att alla lugnar ner sig, att landet på något sätt försöker komma samman och ena sig för att få slut på den här våldsspiralen och retorikspiralen. Men jag fruktar att det tvärtom kommer att bli åt andra hållet, att det kommer att bli ännu värre. Men tror du att en risk för ett inbördeskrig i USA faktiskt är överhängande? Överhängande ska jag inte säga det, men jag tror att många delar uppfattningen att det är i den riktningen landet rör sig. Att det liksom hela tiden skruvas upp tonläget på båda sidor. Och att till slut att man hamnar i ett läge där någon deras sidan börjar ta till ett våld på ett eller annat sätt. Jag tror inte det blir liksom två arméer som kommer att stå mot varandra, utan vad vi pratar om här, det är ju så att säga att det blir väpnade konflikter där väpnade grupper på båda sidor liksom tar till vapen och attackerar motsidan. Det är det som är risken när man har det här extremt polariserade läget som vi har i USA nu inför presidentvalet. Joe Biden var ju väldigt snabb på att gå ut och kalla det här för en sjuk händelse, sa han ju, citat. Vad borde Joe Biden göra nu? Ja, hans roll i det här läget måste ju bli att försöka ta rollen som landsfader och liksom just få landet att komma samman och enas kring åtminstone det här att våld i en valrörelse är oacceptabelt, att ingen deras sida ska ta till politiskt våld. Det hör inte hemma i en valkampanj. Och att man då bör sänka tonläget på båda sidor. Det var ju bra att han gick ut så snabbt och fördömde och att han då försöker prata med Trump personligen för att de två kanske ska kunna förmå sina anhängare att lugna ner sig ett snäpp eller två nu när det här har hänt och inte liksom ytterligare få den här våldsspiralen att accelerera. Och vad tror du händer framåt nu när det är ändå några månader kvar till valet? Alltså, det låter kanske lite cyniskt, men det här attentatet kommer ju med perfekt timing för Donald Trump, som ju på måndag imorgon inleds ju republikanernas partikonvent i Milwaukee i Wisconsin. Och han kommer ju få all uppmärksamhet nu inom politiken här de närmsta dagarna och närmsta veckorna, både på grund av attentaten och för att de har sitt partikonvent där med all den pompa och ståt som det kommer att vara. Och samtidigt kan det här också faktiskt gynna Biden för att det här kraven på att han ska träda tillbaka och lämna över till Kamala Harris eller någon annan, de kommer kanske att dämpas lite nu när Biden får iklä sig den här landsfaderrollen. Och tiden kommer ju att löpa på och då kanske det blir lättare för Biden att sitta kvar som kandidat till valet i november och mota bort de här kraven på att han ska avgå.
Just det, man har annat att fokusera på i den amerikanska politiken. Men jag tänker, de flesta som vi har pratat med nu under förmiddagen, de beskriver det här som någonting positivt för Trump. Cyniskt nog så kan man ändå se det som det. Finns det någonting negativt för Trump förutom då såklart den skada som han själv har fått av det här? Men om du förstår vad jag menar. Ja, det är om han på något sätt drabbas av ett trauma i det här. Alltså, det verkar ju som att han var väldigt kampvillig direkt efter attentatet. Men man vet ju inte hur han reagerar efter några dagar. Om han liksom känner sig tvungen att ställa in valmöten och sådana saker. Men det faktum att han överlevde och blev lätt skadad. Det gör ju att det mestadels blir positivt märkligt nog för honom ett sånt här attentat. Sen är det klart att det negativa kan ju vara de här konspirationsteorierna som sprids. Exempelvis då att republikanerna själva skulle arrangera det här attentatet och gjort det här just för att öka Trumps popularitet. Men jag har ändå svårt att tro att det skulle sätta sig i breda folklager att man tror på en sån konspirationsteori. Och det är ju såklart historiska bilder som vi har sett från Pennsylvania i nattsvensk tid. Är det en ny era i amerikansk politik efter detta, Wolfgang? En ny era är stora ord, men det är ju definitivt ett helt nytt läge i presidentvalet. Och det som gällde före attentatet gäller inte nödvändigtvis efter attentatet. Och det gäller ju då bland annat huruvida Biden kommer att vara kandidat eller inte. Stort tack Wolfgang Hansson, utrikespolitisk kommentator här på Aftonbladet. Ja, det var vid 12 minuter över 12 svensk tid som de här bilderna från Trumps kampanjmöte i Pennsylvania livesändes världen över. Tove, om vi kort ska sammanfatta händelseförloppet, hur såg det ut? Ja, men det var ju alltså under ett kampanjmöte här då där Donald Trump då helt plötsligt ses, tar sig för örat och börjar ducka. Då har alltså den 20-åriga Matthew Crooks klättrat upp på ett tak och avlossat 8 stycken skott varav en då träffar Donald Trump här. Han träffas ju också, eller en i publiken träffas och dör på plats. 2 andra skadas. Vi ser också på bilderna att Trump är kvar på scenen bra länge och utropar en fight, fight, fight med en näve upp i luften och ses ut alltså att vara okej innan han går av scenen. Vi vet ju också att han har varit på sjukhus under natten. President Joe Biden har pratat med honom och han ska ju må bra under omständigheterna. Stort tack Tove Mattsson och stort tack till alla er som har tittat. Vi på Aftonbladet, vi kommer såklart fortsätta att ge er senaste nytt, både om det här men också om annat som händer i världen. Tack så länge, säger vi från studion.